Vi ska gå igenom betygen här, Noah. Och vi satte ju såklart matchens lirare, Robin Olsen. Ja, helt fenomenal. Det var ju ingen skillnad mot den insatsen som vi vande oss vid att få från Andreas Isaksson under hans tid i landslaget. Robin Olsen var skillnaden ikväll mellan 1 och 0 poäng faktiskt. Vi hade en del marginaler på vår sida, en del holländska avslut gick ganska rakt på honom, men ett gäng väldigt bra räddningar och många ingripande som han kunde gjort sämre också. Så att det är superinsats Robin Olsen. Fyra getingar till Robin Olsen alltså, högerback Micke Lustig. Två getingar. Jag tyckte att han var bra defensivt, men kom inte till riktigt i offensiven. Nej, lite problem att ta sig fram på sin kant, men också Holland spelar med tre anfallare, två renodlade yttrar som han behövde hålla koll på hela tiden, och Sverige fick inte straffas i omställningen i den här matchen, utan handlade om att sätta defensiven i första hand, så att mer tillbakadragen roll för honom. Och sen Victor Nilsson Lindelöf, kanske jag tyckte var bäst i backlinjen. Tre tillsammans med Andreas Granqvist, också en trea tycker jag. Mm. Jag tycker deras samarbete fungerar väldigt bra. Vad säger du? Ja, Nilsson Lindelöf första halvlek i synnerhet. Otroligt dominant spelare med väldigt mycket pondus och ser ut som en ledare. Leder med exempel i sina ingripanden hela tiden. Vågar ta fram bollen och liksom trycker upp laget lite grann när det behövs. Överglänst faktiskt Granqvist kväll för mig. Mm. Och man märker det också att han har det här självförtroendet just från Benfica. Han vågar driva fram bollen. Vi såg han kom på en räd där i första halvlek. Där det höll på med en farlig chans till och med. Så att trea till Andreas Granqvist, trea till Victor Nilsson Lindelöf, tvåa till Oscar Wendt. Ja, han var godkänd. Ja, det är trasslig match där ute. Precis som för Lustig, mycket att göra med sin ytter hela tiden. Och många löpdueller och en tekniskt begåvad spelare han hade emot sig. Jag tycker dock att han visade som väntat att han definitivt klarar av den här nivån. Vad det nu fanns för idéer om det innan. Fick väl hyfsat med hjälp från Emil Forsberg, så de dubblade upp ganska bra där ute när det behövdes. Men ja, inte alls det hotet offensivt som vi vill se från honom senare. Nej. Om vi tittar på trion då, som fick två i betyg på mittfältet, så var det alltså Alexander Fransson, Oskar Hiljemark och Marcus Rodén. Vad säger vi om deras insats? Ja, Rodén började väldigt bra i första halvlek. Jag tycker några av hans ingripanden där symboliska viktiga grejer, när han liksom tar med sig bollen ur press själv, 40 meters löpningar med boll, för att visa att man är ganska övertygad om att det här ska gå lösa på något sätt. Fransson överspänd tycker jag, stora delar av matchen, kom inte igång i sitt passningsspel, hittade inte rätt ytor tyvärr. Oskar Hiljemark bättre, ganska involverad, försöker vara en motor när han kan, och Emil Forsbergs fall försöker, det syns att man litar på honom som kreativt nav. Han kom in mycket i planen, men svårt här också. Sverige hade väldigt korta episoder med bollen, så inte riktigt hans matchbild kanske. Nej. Men Emil Forsberg var den som jag gav en trea. Mm. Gjorde du också. Ja. Vi var ganska överens om det. Han har fina tendenser, utmanar en del och hade ett jätteläge på mål. Ja, det borde ju bra skott i första halvlek också där utifrån, så att jag tycker Forsberg, det är nog rätt att lita på honom. Han kommer kunna vara mycket mer effektiv mot sämre motstånd än Holland. Mm. Anfallsduon John Guidetti 2, Marcus Berg 3. Kanske hade varit en 4 om Sverige hade vunnit på just Berg då. Men vad säger vi om Guidetti först då? 2 jag betyder. Guidetti, inget fel på arbetsinsatsen som vanligt. Inget fel på viljan, inget fel på var han ligger i position. Men såg lite trög ut emellanåt. Gick inte riktigt tillräckligt snabbt och han kom inte riktigt till. Stångades hårt mot två väldigt jobbiga mittbackar att möta, Broma och Van Dijk framförallt. Omöjligt duellspelet idag. Behöver han större forward än Guidetti för att ro på honom i luftrummet. Så att svår uppgift för honom. Desto mer imponerad av Marcus Berg, som tycker jag är en av sina bästa landskamper på länge i Sverige. Inte bara det fantastiska målet, utan generellt hur han låser fast bollen och avlastar ledsna laget många gånger. Och Marcus Berg äntligen göra mål mot kvalificerat motstånd. Ja, i en tävlingsmatch också. Det var länge sedan vi såg det. Så att bra nyheter för det här kvalspelet. Han behöver vara en av de bärande målskyttarna förmodligen. Och sen då till det vi pratade om tidigare också, Jimmy Durmaz förbisedd av Jan Andersson och kom inte ens in när de skulle byta in en mittfältare. Då var de att sätta ner Totte Nyman som höger mittfältare. Måste vara oerhört tungt för Durmaz som fick 2-3 minuter. Tillsammans då så var ju en av tre avbytare. Vi ska säga att Emir Kovic kom in och Kristoffer Nyman också. Vad säger vi om deras insats? De spelade ändå 20 minuter var, så att de kan man i alla fall bedöma. Kovic huvudsakliga uppgift var ju att låsa fast bollen när det kom långa bollar upp mot honom för att avlasta, och den holländska pressen som blev allt mer påtaglig. Vi hamnade i Sverige, hamnade väldigt långt ner. Tuff uppgift också, kom inte så mycket till sin rätt där uppe. Nyman såg ju, var ingen lätt situation för honom såklart, men Nyman såg ju kanske lite valpig ut, får man säga. Jag tror att han blev lite nervös också. Han ramlade när han inte skulle ramla och han trasslade in sig och tog för lång tid på sig med bollen. Blev lite ställd av allt som hände, såg det ut som nästa. Men jag tror vi kan vänta oss mycket mer av honom. Han kommer kunna vara en nyttig spelare i den här truppen.